Nu kommer jag lära dig att stämma. Det kan ta lite tid att få det riktigt bra. Det är väldigt bra om du har finstämmare på fiolen. Om du inte har det, se till att skaffa det. För annars måste man använda de här. Och det får man göra ändå ibland när fiolen är riktigt ostämd. Men nu kommer vi att fokusera på hur man använder de här finstämmarna. Det vanligaste sättet att stämma är att utgå ifrån en stämton. Till exempel från ett piano eller något annat instrument som du har. Det finns också något som heter stämgaffel eller stämapparat, en del som använder. Om du vill skaffa en stämapparat så ska du fråga efter en kromatisk stämapparat. Fiolens strängar som vi ska stämma är E, A, D och G. E, A, D, G. E, A, D, G. Det är viktigt att du kan så att du vet vilka toner du ska stämma. Nu ska jag lära dig att stämma utifrån våra stämtoner. Och då börjar det på tonen A. För det är det vanligaste att man stämmer instrument ifrån A. Så A och sen D, G och så sist E. Alla toner kommer långsamt med mellanrum. 4 gånger varje sträng. Det var mitt A lite lågt, så då höjer jag det. Skruva med sols. Så där. Nu kommer D. Då var mitt D för högt, så då skruvar jag mot sols. Det där var D och A-strängen, så gör du bara likadant med G och E. Om du tycker det här är svårt att dra stråken och skruva samtidigt som du lyssnar, så är det många som lägger fiolen i knät och knäpper på strängarna och skruvar istället. Det går lika bra.